Jo, det är jättemånga att tänka. Men jag har förberett lite. En som är standard, som ni ser här. Jag har ringt in och en som är widescreen-format, eller bredbildsformat. Widescreen har 16:9 förhållande, alltså 16, 9 och 4. För att räkna, vi använder som den som de har haft här, 28. Så vi ska ha exakt lika 28 där och 28 här också. Så om den här är 16 av 25, alltså hela x där då, sen den här är 9,25 x. Och här är det 4 av 7x. Här är 3 av 7x. Så om vi löser x genom Pythagoras sats så har vi 16 25-delar kvadrat, x också. Och sen har vi 9 25-delar x i kvadrat är lika med 28 i kvadrat. Så har vi 16 i kvadrat, x i kvadrat plus 9 i kvadrat, x i kvadrat dividerat med 25 i kvadrat är lika med 28 i kvadrat. För att räkna arean, jag kanske kan skriva någonstans här. För att räkna arean till både så ser ni att det finns x gånger x. Basen gånger höjden ju, så finns x gånger x. Så det räcker att ni ska bara räkna x upphöjt till 2. Så har vi 16 upphöjt till 2 plus 9 upphöjt till 2. Har vi x upphöjt till 2 dividerat med 25 upphöjt till 2. Är lika med 28 upphöjt till 2. Så om vi multiplicerar båda led med 25 upphöjt till 2. Och sen dividerar vi båda led med 16 upphöjt till 2 plus 9 upphöjt till 2. Det räcker där. Så om vi multiplicerar båda led med 625, som jag har sagt, 25 upphöjt till 2, jag har räknat redan. 25 upphöjt till 2 och sen 6 dividerar vi båda led med 16 upphöjt till 2 plus 9 upphöjt till 2. Sätter vi i parentes också. Så den här blir 1, den här blir 1. Så vår x upphöjt till 2 är den här nu. Okej, för att räkna area, vi kanske kan räkna här. Area är lika med basen som är 16, 25. Höjden är x har vi. Höjden är 9, 25, x. Så har vi 16. Multiplicerar med 9, dividerar med 25 upphöjt till 2, x upphöjt till 2. Men x upphöjt till 2 är, så vi har 16, multiplicerar med 9, dividerar med 25 upphöjt till 2. Vår x är 28 upphöjt till 2, multiplicerar med 25 upphöjt till 2, dividerat med 16 upphöjt till 2 plus 9 upphöjt till 2. De tar varandra som ni har sett det redan. Så om vi räknar den med mina räknare så kommer vi och se här. Jag hoppas att jag får min skärm. På min skärm nu så har vi 16 multiplicerar med 9. Multiplicerar vi det med 28 upphöjt till 2. Så dividerar vi med där. Vi behöver parentes där. 16 upphöjt till 2 plus 9 upphöjt till 2. Som ni ser, det är cirka 335. Cirka 335. Vad heter det nu då? Vi tog tum, ja. Tum i kvadrat då. Tum i kvadrat. Så.
Nu ska vi leta efter den andra. Den här standard bildformat. Så har vi Pythagoras sats, så har vi 4/7 x i kvadrat. Där är man 3/7 x i kvadrat. Och det är fortfarande 28 i kvadrat. Så har vi 4 i kvadrat, 7 i kvadrat, x i kvadrat, plus 3 i kvadrat, 7 i kvadrat, x i kvadrat, lika med 28 i kvadrat. Så har vi 4 i kvadrat plus 3 i kvadrat, multiplicerar med x i kvadrat, dividerar med 7 i kvadrat, är lika med 28 i kvadrat. Om vi multiplicerar båda led med 7 i kvadrat, så har vi 7 i kvadrat, så har vi den här ännu 1 nu. Och sen om vi dividerar båda led med 4 upp till 2 plus 3 upp till 2, eller 25 om ni vill göra också, har vi 16 plus 9. Så den här blir 1, så har vi 4 upp till 2 plus 3 upp till 2. Jag vill bara inte använda allting nu. Så att det här är min x upp till 2. Så orien till den standard, så har vi basen som 4/7 x multiplicerar med 3/7 x. Så har vi 12x upp till 2 dividerat med 7 upp till 2. Men x upp till 2 är 12 är det. 7 upp till 2, det är inte 72. 7 upp till 2. Multiplicerar med x upp till 2 är 28 upp till 2. Multiplicerar med 7 upp till 2. Dividerar med. Vi tar 25. Så att den här blir 1. Och min räknare säger så här. Hoppas att jag kan göra det mindre. Sen sätter vi någonstans där. Den där. Så. Okej. Så har vi 12. Multiplicerar med 28 upp till 2. Dividerar med 25. Så ser ni att det är cirka 376. Så area här nu är 376 tum i kvadrat. Därför vi har använt tum. Som du ser nu är att standardformat här större area, bildarea, än widescreen.